Lindut och Sunroot här. Och vi ska köra watermelon challenge. Så vi gör gummisnoddar och melonen. Och nu tänkte vi börja. Så vi syns sen. The results so far. Så här långt har vi kommit nu. Eller hur, Linskut? Ja, tyvärr så funkade inte vår första challenge. Den sprack ej. Så nu ska Sandra göra någonting tokigt. Som jag tror inte kommer funka. Hon kommer typ ramla baklänges. Men vi får se. Vänta, man ser in. Okej. Ja, ramla inte i vattnet bara. Kör. Nej. Trampa på dem först. Det där såg fan läskigt ut. Men shit, du kommer ju flyga åt helvete. Sandra kommer göra illa dig. Det går inte. Det går fan. Hahaha.